Jag heter Ingrid van Hoft och jag är neuropsykolog på Astrid Lindgrens barnsjukhus inom neuropediatriken, där jag nu är utvecklingsledare för rehabilitering av barn med förvärvad hjärnskada. Vi har nu fått stöd från Barncancerfonden till ett pilotprojekt som handlar om stöd och en behandling, kan man säga, till hela familjen när man har ett barn som har drabbats av en förvärvad hjärnskada. Som kan vara, det kan vara olika orsaker till det. Det kan vara ett trauma, men det kan också vara hjärntumörer just, som är en stor grupp hos oss. En familj som får ett barn eller har ett barn som blir drabbad av en sjukdom eller ett trauma, de hamnar naturligtvis i kris. Och den krisen pågår under mycket lång tid. Och det påverkar utfallet för det barnet. Så det handlar inte bara om att ta hand om barnet och dess konsekvenser. Men det handlar faktiskt om att ta hand om hela familjen. Och det är precis det som den här metoden har som syfte. Det här är den manualen som finns. Och det är den här, framförallt Karen Gann och den här Jeffrey Kreutzer, som har utvecklat metoden. De har utprövat den i Toronto i en pilot, och det är det vi vill göra nu på svensk population. Det är en metod där man träffar hela familjen om möjligt. Och så har man en interaktion med familjen där man, det är en slags utbildning också, för man försöker att berätta om vad är hjärnan och hur fungerar hjärnan och vad är det som har hänt med det här barnet, alltså lite mer pedagogiskt. Men sen också få en dialog med familjen. Hur har det blivit för er? Vi vet idag att det har en stor betydelse hur familjen mår när det gäller barnets fortsatta prognos och hur det går för barnet framåt i tiden.